Her kommer lägenheten. Vi börjar här, vardagsrummet. Vi har inte fått upp så mycket tavlor och grejer. Har vi sovrummet, mitt sovrum. Och så alla garderober. Så ut här har vi balkong. Jag orkar inte öppna för det är iskallt. Så här har vi köket. Och så här har vi självklart grovköket med tvättmaskin. Så går vi vidare här. Så, har vi vardagsrummet igen. Hallen har vi här. Toalett. En toalett till. Extra rum. Anna i sitt sovrum. Hon har en garderob. Och en garderob till. Det var vår nya lägenhet. Hejdå.